nu ser på toppstriden då, en viktig seger för er. Det blir Norrköping och Malmö som utmanar främst nu då, och AIK ligger där bak. Vad säger du om det? Ja, Göteborg kan få ordning på grejerna, och börjar de att vinna så blir de också ett hot. Kanske inte hela vägen upp mot toppstriden, men i förhållande till oss så. Men vi kör. Du såg lättad ut där när du stod och kollade på när spelarna firade och sjöng "Jag må leva" till Alexander Isak. Vad var det för känslor som gick genom kroppen då? Du stod där ute vid mitt cirkel med Björn. Ja, nej, jag njöt. Jag, alltså, det går in i mitt hjärta och så. Däremot så är jag inte så yv i mina gester kanske i förhållande så. Nu kommer han. Ja. Alexander Isak, vi ska ta och snacka med honom också. Men ska du inte vara kvar lite då? Vänta nu. Tack, Rickard. En fråga till. Nu vi får snacka mer med Rickard sen. Kom.